Helsingborg maraton är ett fantastiskt event i Helsingborg och det ser man verkligen när man tittar in på bilderna. Det är människor som springer, människor som går i mål, människor som hejar, människor som är ute och tränar i hällande regn, människor som hjälps åt, människor som jublar. Fantastiska bilder, precis som maratonet. Men om jag skulle vilja använda en bild på min blogg när jag ska skriva hur stolt jag är över det här så kanske jag går in här och väljer labeled for reuse, alltså bilder som är okej okay att använda i andra sammanhang utan att explicit fråga efter det. Som har en öppen licens och då hittar jag bara in. Det är ju inte bra. Och har jag gjort en, en något mindre specifik sökning som vi ofta gör på Google och bara sökt på Helsingborg Marathon. Ja då får jag en direkt deprimerande bild av vad Helsingborg Marathon är. Det, har ju, det här har ju ingenting med, med Helsingborg Maraton att göra. Och nu är det ju så naturligtvis att den här funktionen i Google med Label for reuse, den är lite den är inte så fintjänstlig, den är inte så exakt. Eh, så man kan varken lita på den åt det ena eller det andra hållet. Men om vi tittar in på flickor som är en bildtjänst som verkligen är så här specifik runt det här med licenser. Så ser vi trevliga bilder här också, inte så många som jag skulle önska men här är ju fina maratonbilder här. Om jag då väljer bilder som jag får lov att använda enligt licensformen Creative Commons. Ja då är detta vad vi har. Och inget ont över Erik Forsberg, han brukar ta fantastiska bilder men de här är kanske lite väl arty för att, att beskriva det som är Helsingborg Marathon. Då är ju detta mycket bättre och samma fenomen här igen. Jag menar det är klart att man vill kunna använda de här härliga bilderna på, på folkmassorna men om jag går in här och väljer de bilder som jag kan bedömt få lov att använda så är de borta. Så kan vi inte ha det. Det här är inte bra.